En av våra största och mest folkkära artister har gått ur tiden, och det är Marie Fredriksson som dog efter en tids sjukdom. Och en av de som träffade henne framförallt i senare delen av hennes liv, hon var ju oerhört privat under den där delen, men hon ville absolut att det skulle bli en bok. Och bokens titel är Kärleken till livet. Helena von Zweigbergk, du träffade henne för att göra den här boken. Hemma hos henne? Mm, jag var hemma hos henne för det mesta. Under nästan 2 år? Ja, vi var hemma hos henne, men vi var också ute på turné. Både i Sverige, hon gjorde ju en turné, soloturné ute i, runt om i landet. Men sen var vi också i Australien, där hon var med Roxette. Mot alla odds. Mot alla odds. Och mot läkarnas order, eller var det ja, så? Nej, men hon var en sån kämpe. Jag har aldrig någonsin träffat en människa som har varit en kämpe på det sättet. Som hon var. Hon hade en vilja som var helt fantastisk. Eller järnvilja verkligen. Jag träffade henne väldigt tidigt när vi startade Nyhetsmorgon. Och redan då kunde man känna den här integriteten. Mm. Och den blev nästan större eller starkare och starkare för att hon skulle få ha ett eget liv också. Mm. Hon var väldigt mån om att ha ett eget privatliv. Och jag kan förstå det på många sätt. För att hon var ju så enormt folkkär och älskad av allt och alla. Och både här i Sverige som den här tröstartisten. Den här som just gav tröst och kunde förmedla den här känslan av tilltro och just kärlek till livet och så. Och sen samtidigt så blev hon ju den här världsartisten mer också. Det var ju sån enorm press på henne. Mm. Och det vet ju jag till exempel. Jag kommer ihåg när vi skulle ha en signering på NK när boken kom ut precis. Och då kommer det folk från hela världen för att få se henne i verkligheten. Det stod ett par längst fram, en hel familj som kom från Sydafrika som har åkt bara för detta. Alltså hon hade en enorm mängd så hängivna fans. Mm. Så att hon måste liksom ha den här muren omkring sig. Det tycker jag var väldigt klokt gjort och förståeligt. Och hon värnade hon om sina barn och om sin man som var naturligtvis de närmaste. Det här var ju oerhört viktigt för henne. Vi har ett klipp där hon beskriver vad som hände med henne när hon fick barn. Det här är ju många år sedan. Vad hände med dig när du fick barn? Egot blev ju mycket, mycket mindre till att börja med, vilket var väldigt skönt. Du slapp med navelskoderi? Ja, att man plötsligt är man tvungen att se på hela livet genom hennes små ögon också. Och det är viktigt, tycker jag. Men framförallt verkligheten blev ju så tydlig. Det är väldigt lätt, om man har så mycket framgång som vi har, att leva i väldigt sluten värld. Mm. Men med att få barn, då plötsligt ja, det är amning och det är sen ska hon börja på dagis och jag menar det är ute i samhället. Mm. Det känner man ju igen. Ja. Du, var det är också så att hon var ju naturligtvis inte bara den här starka, glada. Det var en svår period som du fick se. Ja, verkligen. Alltså, hon kämpade ju med svåra men. Alltså, hon var ju funktionsnedsatt av de skador som hon hade fått genom strålningsskador helt enkelt. Strålskador efter den behandling hon hade genomgått. Så att när vi började skriva, eller när vi skrev boken tillsammans, så hade hon enorma problem att läsa. Och hon kunde inte skriva. Och hon hade tappat synen på ena ögat och hade svårt med minnet mellanåt. Så att för oss, vi satt ju och pratade väldigt mycket. Jag pratade också med många människor i hennes omgivning. Och vi pratade, jag spelade in, jag gick hem och skrev och så läste jag upp för henne. Och sen ändrade vi eller liksom fixade och så. Och så där höll vi på.
Och jag fick påminna henne om saker jag hade hört. Och då började kanske minnet fungera lite. Och så sakta men säkert så kom den här berättelsen fram. Som hon kände var den berättelse som hon tyckte var sann. Och jag tror att vad hon ville förmedla med den här boken. Det var dels var hon väldigt noga med att hon verkligen ville att människor skulle förstå. Och vad hon hade gått igenom. Mm. Eller vad hon gick igenom. Och berätta om sin barndom till exempel, som hon inte hade berättat om tidigare. Och, men också att hon ville verkligen förmedla den här känslan av hopp och tröst. Och det är också så... Det var dubbelt, för hon hade dubbelt, ju sina dagar naturligtvis. Absolut, och jag brukar just... Hon var väldigt tydlig med det. Att hon kunde verkligen gå ner, tjum, rakt ner i den här svärtan. Och tårar som började rinna och... Hon kunde verkligen gå in i det här. Att du kan inte förstå vad jag har lidit. Du kan inte förstå vad hemskt det här varit. Och sen var hon nere i det en stund. Men sen var det alltid som att... Hopp, så torkade hon tårarna och sa, ja, det blir bättre. Och sen så, liksom, så stannade hon i det här, det blir bättre. Och så plötsligt, man måste ju skratta lite också. Mm, för det hade hon ju väldigt... ja. På något konstigt sätt, mitt i det svarta, hade hon nära till skrattet, känns det så. Alltid nära till skrattet. Ja. Mm. Och någon typ av galghumor mitt uppe i alltihop. Du, det är också så att de var ju verkligen ett par, de här två, Per Gessle och hon. Det måste ha ändå varit trygghet när det gick från det här lilla livet till att gå ut i världen och stå framför alla dessa fans. Ja, du menar Per Gessle? Ja, alltså, att det var de Roxette. Två. Ja, absolut att det var en trygghet att vara två på scen. Det var det ju. Att hon hade det och liksom... och de kände ju varandra så väldigt väl. Mm. Sen så lång tid. Jag vet att Marie sa det, att när hon hade sagt det, bara, ah, men tänk om jag glömmer texten. Och hon kunde ju inte läsa på en prompter och det kan stå still i huvudet. Då var han så här, ah, men... Sätt bara micken ut till publiken, de kan texta. Ja, och en av de låtar som vi ser här som ju blev hennes, deras stora, men framförallt är det ju henne man talar om. Var ju Could Have Been Love som ju blev ledmotiv. Ja, och det är också så typiskt tycker jag med Marie och musik, att det här att hon har ju ett sätt att sjunga så att text går in hos människor. Man minns texterna när hon sjunger. Och det gör att så många är så här, den där sjöng någon på någon begravning, eller den där blev vi kära till, eller att hon har hennes sätt att sjunga inbjöd till på något sätt att göra musiken till soundtracket av människors liv. Och det var väl därför så många ville ha en del av henne, de kände som personlig. Ja, exakt, jag tror det. Relation att man kände att man kände henne, att hon hade liksom klivit in i ens liv och betytt någonting. Mm. När hade du senast kontakt? Ja, det var inte så länge sedan. Nej. Det är i alla fall så att den här boken ville hon verkligen skulle bli en bok som fanns kvar. Och det kan jag säga att det var inte så länge sedan heller. Just det som var fantastiskt med Marie, det är att hon var verkligen kreativ in i det sista. Hon var så här, men vi ska nog skriva någonting mer. Jag tror att jag har en bok till här inne. Mm-hmm. Och så att hon var så väldigt... mycket för att uttrycka sig hela tiden. Boken finns nu ute, Kärleken till livet, som var den titel hon ville ha i pocket. Och minnen i massor finns det förstås. Alla verkar ha personliga minnen kring låtarna. Vi kan påminna om att hon också var en väldigt bra låtskrivare. Ja, verkligen. Och textförfattare. Verkligen. Helena, tack för att du kom hit. Det kommer att bli många minnen som kommer att komma också på sociala medier kring vad man har varit med om när man har lyssnat på Marie Fredriksson.